Hej på er! Idag, eller ja, nu ska vi prata om konstitutionell rätt. Vi ska jobba vidare med konstitutionell rätt kan jag säga, för det här ingår väl på något sätt i ett större sjok av lektioner som handlar om just konstitutionell rätt. Och i den här lektionsserien så tittar vi på den del av konstitutionell rätt som handlar om demokrati. Och jag tror inte att det kanske är ett vedertaget begrepp, men jag har valt att kalla det för grundlagsreglerad demokrati. Det vill säga, hur kan vi i våra grundlagar se om eller att Sverige främst, det vi tittar på, är en demokrati eller inte är en demokrati? Som sagt var så tillhör det då det större rättsområdet konstitutionell rätt som ju rör allting som har att göra med våra grundlagar. Jag ska börja med att säga då att det här är en del i en större lektionsserie så att ni kan komma hitta fler delar i anslutning till den här. Och den här första delen handlar egentligen bara om att få någon form av begreppsdefinition på begreppet demokrati så att vi har en disposition över hur resten utav lektionen kommer struktureras och att vi får en avgränsning mot sånt som inte är grundlagsreglerad demokrati. Ja, vad betyder demokrati? Ordet, begreppet har ni stött på tusentals gånger, förhoppningsvis i alla fall. Kanske i någon samhällskunskapskurs där ni har pratat om demokrati och icke-demokratier, till exempel diktaturer, som är en ytterlighet inom icke-demokratispektrat. Och då har ni förmodligen pratat om ordalydelsen eller vad ordet demokrati betyder. Och då har ni lärt er att det kommer från grekiskan och en sammansättning av folk och härska eller folkstyre blir det ju då när vi sätter ihop det på svenska. Så att en definition utav begreppet demokrati är just folkstyre. Och med det menar vi kanske att folket är med och bestämmer på något sätt. Och det kommer vi grotta ner oss en del i den grundlagsreglerade styrningen utav folks medbestämmande. Medborgares medbestämmande. Men jag hävdar, och det gör nog de allra flesta, att det här är en ganska snäv och inte heltäckande bild av vad begreppet demokrati innebär. Så vi kommer titta på dels då på demokrati som beslutsform, det vill säga demokrati i perspektivet av folkstyre. Precis som ordet betyder folkstyre. Det blir det ena benet som vi kommer bygga upp den här lektionen kring. Det andra är demokratins innehåll och målsättningar. Man skulle kunna säga någon form av demokratisk värdegrund. Och den är för de allra flesta säkert minst lika viktig som själva beslutsfattandet. Och därför kommer jag också ägna en stor del faktiskt av den här lektionen åt just demokratins innehåll, värden och så vidare. Det är väl i stort sett själva dispositionen hur det här kommer bli, hur den här lektionen kommer vara, vad ni kommer möta i den här lektionen. Och det blir också på något sätt min väldigt grundläggande definition av begreppet demokrati, att det handlar om att göra människor medverkande till de politiska besluten, ja, folkstyre helt enkelt. Men också att det handlar om någon form av demokratisk värdegrund, det vill säga demokratins innehåll på något sätt. Och jag gör inga som helst anspråk på att ha den sanna bilden av vad begreppet demokrati innebär. Det står er helt fritt att själva hitta andra definitioner om ni skulle vilja det. Jag tror ändå att det är rätt många som delar min syn på att det här är demokrati. Det är inte min syn på demokrati. Jag har inte kommit på det själv precis. Utan det är nog ganska vanligt att man tänker i de här två benen, nämligen folkstyre och värden. Exakt vad man sedan paketerar in i detta och vad som är viktigt och vad man trycker extra på så, det kanske kan variera lite. Och där kanske det blir så att vissa delar av det jag pratar om kommer ni känna, ja men absolut, det kan inte vara en demokrati utan det där. Och andra delar kanske ni känner att, ja men mitt sätt att se på demokrati så kanske man kan klara sig utan det där. Bra, det är det den här lektionen kommer att handla om. Och som sagt var, inte ur ett samhällsvetenskapligt perspektiv i huvudsak, utan i huvudsak utifrån ett juridiskt perspektiv.
Eftersom det här handlar om konstitutionell rätt och juridik så kommer vi alltså titta på den grundlagsreglerade demokratin.